I'm very happy to see Norway as the first Scandinavian country joining this global network. Men det är ganska imponerande hur den överstyr sansarna. So your own phone will be able to put knowledge injections anywhere. Detta kan brukas till allt möjligt, allt från leket till avancerade operationer inom medicin. Så här tror jag bara fantasin av begränsningen.